Detta är en recension i korta ordalag av vad som inom rollspelsvärlden alltid kommer vara en storebror till alla andra rollspel. Som ni säkert har förstått vid det här laget pratar jag givetvis om det gamla spelet Dungeons and Dragons. Den första boken utav Dungeons and Dragons släpptes 1974 och skrevs utav Gary Gygax och Dave Arneson. De här två skulle komma att ha enorm betydelse för pen and paper-rollspelsvärlden som vi känner den idag. Dungeons and Dragons var ett rollspel med fokus på medeltidsstrider där stats introducerades som vi tagit för givna i många år. Styrka, intelligens, smidighet och så vidare. De introducerade olika raser som dvärgar, alver, halvlängdsmän och hade en lista på magiska föremål och grottor som gick att utforska. Hela kittet som vi idag ser som ett riktigt pen and paper-rollspel. Dungeons and Dragons har funnits nu i över 40 år och har släppts i många olika upplagor. Men en sak har de alla gemensamt. Regelsystemen. Ja, Dungeons and Dragons spelsystem har använts till mycket. Många av de kända dataspel som Baldur's Gate, Baldur's Gate 2, Icewind Dale och Planescape Torment använder sig alla utav Dungeons and Dragons spelsystem, där allting sker per automatik. Och det är inte för intet som det ibland känns som att det är precis så det ska vara. Det är nog få gamla rollspelare idag över 25 som inte har tagit ett rollformulär från Dungeons and Dragons, suttit med en av alla regelböcker i knät och tänkt för sig själv att jag fattar ingenting av det här. Dungeons and Dragons är utan tvekan det svåraste rollspelet jag har spelat. Då reglerna aldrig är konstanta utan växlar fram och tillbaka beroende helt på vad du slår för. Vilket kanske inte är jättekonstigt i sig, men när det finns 4 stycken olika element som du har en procent att undkomma skador ifrån. Plus att du har armor som ska vara så låg som möjligt, för att ju mindre armor du har, desto svårare är du att träffa. Spells ska vi inte ens börja prata om, då 2 magiker som slåss mot varandra är tråkigare än Leif Loket Olssons samlade memoarer. Enda anledningen till att spelreglerna är så komplicerade är för att personer som är spelledare ska kunna med en ond mörk järnhand styra alla sina spelare mot en ond bråd säker död. Poängen med detta är att du som spelare kommer inte ens veta om att du är chanslös mot spelledaren och hans regelbord från helvetet, inte förrän det är för sent. Även om spelsystemet ibland är så komplicerade att jag haft god lust att sätta på mitt CV att jag förstår dem i stora drag, så finns det ändå en enorm kärlek till spelet. Det är gammalt och klassiskt och jag tror att många känner samma slags hatkärlek utan nostalgiska skäl. Och som efter att ha sett den här videon kanske får god lust att dra ihop det gamla kompisgänget och skapa en narcissistisk almagiker eller dylikt. För det går inte att sätta sig på tvären. Dungeons and Dragons är äldst och kommer att stanna kvar länge till.